Första hitet avklarat. Cash, Jassa, Uffe, tre tvååringar. Orlando skulle gå lite lätt inför torsdagens jobb. Det är avklarat. Det stryker vi. Nästa hit som vi ska filma en del ifrån, det är Brad. Handsome Brad kör jag. Frisco Runner kör Marlene. Kurre. Quiet Wish heter han egentligen. Kör Alex. Donato E eller Hot Vanquish kör Felicia och Donato E kör Fia. Så är det de ni ska få ta del av. Sen har vi ett par turer kvar här. De vi ska köra nu kommer gå i sanden. Nästa tur blir på lätta. Handsome Brad. Frisco. Och en närbild på Donato E också ska vi köra ut sen. Hej. Mjuk och fin och lätt bana har det blivit där. Ska visa. När vi kommer upp på slingan var vi börjar köra intervallerna så att säga. Den är 700 meter lång den här rakbanan. Ja. Här vänder vi mellan intervallerna. Och här går vi ut och ligger i bredd. Och så börjar intervallen precis innan den här vändplatsen. Här börjar intervallen ungefär. Whitefish, Alex. Fiskoranen räcker för Donato. Arlen. Räcker av Donato i. Han ska gå sex intervaller idag här. Handsome Brad går åtta. Donato E går åtta. Frisco går åtta. Och Hot Vanquish går också åtta. Och ut där som väntplats. Här skrittar vi runt ett par varv då innan vi kör nästa intervall när vi kör fort på en lättare. Där har vi Hot Vanquish och Felicia. Det är ganska precis 2 kilometer ifrån där själva slingan börjar upp till toppen här på rakbanan. Då, så kommer vi jogga hela vägen ner nu gör vi. I och med att det är lite blött här och sådär så sparar vi rakbanan lite här då. Det är tid som ska gå här också. Vi kommer ju sig harva emellan och det kommer vi torka för det blåser och går så kallt här så det torkar ju rätt så bra. Så vi värmer cirka, kanske det blir en 8 kilometer eller någonting. Innan första intervallen tar vi in dem. Det är perfekt då. Tränar de lite lätt emellanåt och unghästarna trivs väldigt bra här ute. De tycker det är väldigt fint att springa intervallerna här. Plus att vi har gjort så på slutet med de flesta i alla fall. Att sista jobbet innan start och kanske första efter start så har vi kört ett par lätta här istället för i sanden. Då. Ja, vi ser mellan frambenen här. Framskorna. Det var många som fick lite problem med hovarna på hästarna efter Åhus. Lite vassa regnbana när kvalen var, men Handsome Brad kommer inte ha några bekymmer att springa barfota runt om på lördag heller då. Väldigt hårda och bra hovar för ändamålet.
kommer Alex glida ut bredvid mig här. Och så är vi fem stycken nu, så alla kommer ligga två intervaller var vid sidan av mig. Så får jag se på flera testar också. Som kör på Vanquish för semestrande egentligen. Och sköter om Hands Up Red här, så vi har kör då. Vi kommer låna en annan. Hands Up Red, tre intervaller. Han har lite mer vikt att dra på nu, så han kan skjuta ut rumpen lite grann åt sidan. Men känns precis som han ska inför lördagens givenhet. Gräset har ploppat upp nu och det syns inte många hästarna. Donato E, vad säger du Fia? Superfin! Det är ett bra tecken. Vad säger du Fia? Tips ifrån skötaren här. Vad tror du om lördagens start? Örjan Silström spår på huvudbotten. Nu är det dags ena. Nu är det dags ena. Fia. Annat än hålla med. Han har varit jättefin i de här tre starterna han har gjort i år. Och det var faktiskt, om jag hade fått välja spår först, så hade jag nog tagit spår 1 med han. Och andra val hade varit spår 6. Och nästa val är faktiskt spår 7. Han har inte varit 100 stabil i volten liksom. Så därav 14 raka autostarter var det någon som journalist som ringde och sa. Det finns lite anledning till det, men han är bättre på alla sätt och vis. Han har uppträtt väldigt snyggt i år här. Det har varit väldigt fräsch och fin. Och ja, det är bra utveckling igen. Han har bara startat dryga 20 gånger. Och får vi han till att hålla ihop, så känns det som att han ska kunna få ett fantastiskt bra år. Han har redan börjat att ha ett fantastiskt bra år. Han har vann i comebacken trots att han var väldigt lugnt, eller väldigt mycket jobbat, men inte i några tuffare farter, på ett väldigt snyggt sätt på Åby. Och sen två bronsdivisionsstarter, en ifrån ledning och en ifrån döden, så har han varit tvåa. Så det han har gjort i upptakten av denna Donato E och Hands Up Red som startar på lördag, de går ett lite tuffare jobb idag här för att på torsdag få gå ett väldigt lätt jobb. Det är vad de gör inför lördagens begivenheter.
är nöjda med vad de har gjort här idag, jobben inför lördagen. Och Handsome Brad är väl en som får ett tufft givetvis. Han möter ju Sveriges bästa fyraåringar och en väldigt, väldigt fin kull också. Men det är att få vara med i loppet, och jag tror att en bra peng ligger inom räckhåll i alla fall. Donato är ju onekligen den som har bäst vinstchans utav dem. Fint genrep idag här, och ja, vi får hoppas att de är på noterna i volten, för Örjan är startsnabb och det vet jag att Donato är också, men han är inte 100 att lita på i volten just. Ja, jag tror han är med och hugger om ett utan tvekan. Då har vi den här. Ja, vi kämpar. Bra, bra. Hej, hej. Fan, stänger man av den här jäveln. Testa den där.